Escolta, está funcionando coab x, elegame sexton x, el sexton multiplicarme x. Visar costado en kronor for x liter bensin. O, so de costar mikken bensin. Bensin costar mikken. Viskatita, va costar 10 liter bensin, so arvi coab 10, also x blev 10. Elikkä sexton multiplisäärme tio, ja harvi 160 kronor. B, bestäm k 25, ja harvi sexton multiplisäärme 25. Vi vet att det sexton multiplisäärme 20 är 320, som vi vet redan. Och sen har vi sexton multiplisäärme 5, hälften på 160, så har vi 320 där. Addera med. Hälften på 160, det är 80. Så har vi 400 kronor. C. Vad kostar bensinen per liter? Som ni ser där. Där kostar det 16 kronor per liter. D. Tänk dig att du har 500 kronor. Hur många liter bensin kan du tanka om du dessutom köper en tidning och godis för 44 kronor? Okej, så har vi 500 först minus 44. Det blir 456. Så har vi kostnaden blir ju 456, så 456 är lika med 16x, alltså 16 per liter. Så om vi dividerar båda led med 16 så får vi hur många liter kan vi tanka med 456. Så har vi 456 dividerat med 16 så har vi 28,5 liter då.